Under en bländande vacker sommarkväll spelade flickor 15 A-final på centerkorten. Det blev en jämn och spännande batalj där Askeröd tog ledningen. Men Åhus vände på biffen, vann matchen med 2-1 och halva Åhus befolkning sprang in på planen, glädjeyra som höns och hyllade sina matadorer. Åhus IF vinnare av F15-klassen. Vilda Fredén, målskytt, 2-1 matchen, i vänder ett underläge mot Askeröd. Du är hjälte på hemmasanden. Hur känns det? Det här måste vara en dröm. Ja, det känns skitbra. Skitbra, det måste vara mycket bättre än så. Ja, det är fantastiskt. Är det sånt här, var det det här du drömde om i natt inför ja, idag? Ja, det var det. Att göra 2-1 målet. Ja. Vad betyder det för dig? För det här är ändå din hemmaplan. Det är 200 människor i publiken. Det är din sand där du ligger här och lapar sol på somrarna. Ja, det betyder otroligt mycket. Väldigt kul här. Att ta hem det. Ja. Vad trodde du då när det låg under med 1-0? Känns det lite grann som att luften gick ur lite? Nej, tvivlar inte en enda sekund. Vi tar hem det. Ja, det är självförtroendet skulle man ju ha. Vad är det som gör ert lag så här bra? Är det att ni känner till sanden, eller är det att ni tränar på det, eller är det någonting annat? Nej, alltså vi ballar ihop som ett lag och alla här är väldigt bra kompisar. Och, ja. Hur ska ni fira ikväll då? Inget specifikt tyvärr. Så. Det låter som ett kallt bad i Hanöbukten. Ja. Okej, bra. Vet du hur det låter när en 2-1 hjälte hyllas på hemmaplan? Så här! Nu är det nu ni ska jubla publiken!